Hej, jag heter Johanni och jag jobbar på Bildningsalliansen. Vi ger ut bloggen Livslärd. Där har vi bloggat om lärande, vardagen och mycket annat sedan 2013. Vi skriver verkligen om allt möjligt. Och nu behöver vi din hjälp. Vad vill du läsa om? Skicka in idéer, uppslag och förslag till kansliet att bildningsalliansen.fi. Om du skickar med din postadress sätter vi en liten överraskning till dig på posten.